Så där, ja, roligt att alla är med här på mötet. Det är torsdag och det är Dragans stund. Ja, då sparkar vi igång riktiga dagordningen nu. Lite show blir det. Det blir lite så talkshow. Ni var Letterman och Letterman. Innan jag kör på gången. Ser alla bra? Alltså, inte... Att Katarina K där, hon har ju glasögon, ser inte egentligen bra, det var inte så jag menar. Hon har ett grova synfel. Alltså det finns flera dolda handikapp i gruppen här, va? Där till exempel, där uppe. Många har, ja, det är ju också jätte... Vi kommer till det senare, vi har lite godsaker att dra upp. Utvecklingssamtal kommer börja nu. Jag har uppskattat all respons. Vi kör med övernattning nästa gång. Med mig, en och en, åka iväg med mig en övernattning. Två dagar. Tisdag, onsdag och sen torsdag, fredag. Ni får schema på det.